Jag heter Tryggve. Det är måndag och jag ska gå till skolan. När jag går till skolan betyder det att jag kommer vara i trafiken. Att vara i trafiken är som att vara i skolan, för man måste vara koncentrerad och följa regler. En sak som är jätteviktig att vara när man är i trafiken, vare sig man går, cyklar, åker bil, buss eller tunnelbana, är att man måste vara uppmärksam på sin omgivning. Att vara uppmärksam betyder att man koncentrerar sig och fokuserar på det som händer runt omkring. Det är viktigt att titta och lyssna. Tror du att det är bra att kolla i mobil eller dator, läsa en bok eller leka när man är i trafiken? Varför tror du att det är viktigt att vara uppmärksam och koncentrerad när man är i trafiken? Det finns också olika regler att följa när man är i trafiken. Låt mig berätta för dig. Det är inte så svårt, jag lovar. Men det är viktigt att känna till dem. När man är ute och går i trafiken ska man gå på en gångbana där inga bilar eller andra fordon kör. Om det inte finns en gångbana går man på yttersta kanten av vägen. När du går ska du gå på en speciell sida av vägen. Vet du vilken sida av vägen man ska gå på? Höger, mitten eller vänster sida? Vänster sida är rätt svar. Så vänster sida går vi på. Nu har vi kommit till ett övergångsställe med trafiksignaler. Det betyder att övergångsstället är bevakat. Och här är det viktigt att man både tittar och lyssnar på trafiksignalerna. Röd gubbe betyder att vi står stilla och väntar. Vi får inte gå över gatan. Grön gubbe betyder att vi får gå över gatan. Här är ett annat övergångsställe. Fast det här har inga trafiksignaler och gubbar som säger åt oss vad vi får och inte får göra. Det här övergångsstället är därför obevakat. Du känner igen ett obevakat övergångsställe genom här går man-skylten eller de vita strecken i marken. Om du tänker gå över ett obevakat övergångsställe så ska du först kolla åt vänster och sen höger för att se om det verkar okej att gå över gatan. Hur långt bort är de här bilarna och hur fort kör de? Är det tryggt för mig att gå över gatan nu? De som kör bilar och andra fordon ska stanna och låta dig gå över. Det var allt för denna gång. Jag hoppas att du lärt dig lite om vad som är viktigt när man är i trafiken. Kom ihåg att om du känner dig osäker så ska du alltid gå med en vuxen. Vi ses snart igen!